Varje november, förlåt, Movember, händer det något speciellt. Spelarna i Frölunda börjar låta håret på överläppen växa. Det kallas mustasch. November game tomorrow, better get out my best razor. Leder truppen, det gör kanadensaren Jonathan Segale. Can't look much better than this. Hopefully the rest of the boys will do the same. Men Kungälvssonen, vår nummer 44, vill inte vara sämre. Även Pontus Widerström har en stadig, nästan lite cowboy-inspirerad variant. Siggen håller på att raka sig med sina skenor. Jag använder bara skridskor. Det gäller att inte skära sig. Slipningen är bra gjord, men det är ingen fara här. Killarna har övat länge och rakar med yttersta precision. Gött, nu är jag redo för novembermatchen. Det där med mustasch kan vara svårt för en del. Men alla medel är tillåtna. Här ser vi unge Elias Andersson som gör vad han kan för att vara med.